välkommen ska du vara till en spontanare vlogging time som ungdomarna säger. Jag började lite lätt själv för att det var punka. Och jag tycker inte om den gränsen som punka. Jag ska laga punkan. Sen kom jag på att, men hörrni, vi tar en titt. Jag är 100 på nu att ventilen, jag har ingen kompression på den här sidan. Har ni inte sett del 1? Måste ni nästan göra det innan så ni förstår vart vi är. Jag gav upp där och tyckte att nu orkar jag inte hålla på lite tid. Nu har jag lite tid ikväll så nu ska vi se om vi inte kan lyckas. Att vi ska öppna toppen. Vi ska hämta en lampa så vi kan lysa. Jag tror att det blir enklast att lyfta av topplocket än att riva insugsrör och kolla ventilerna. Vi ser ju ganska klart och tydligt för någon ventil måste ju vara superöppen. Där har ni ett lock till ventilen. Och under den där. Så vi måste riva allting. Det kanske får göra ändå. Men här är det ju snart bara. Här är det lite muttermaskin bara. Så muttrar vi den. Men jag skulle göra det. Men så kom jag på att nej. Jag tror nästan att ni ska få vara med på det. För det är ju lite intressant. Så jag riggar det på plåtbritta och en lampa. Och sen poppar vi upp den där bad boyen som han i Norrland säger. Får vi se vad vi hittar där innanför. Vi ser ut sådär. Det var en sten. Vi ska se. Om vi inte kan titta lite här i. Jag kör med muttermaskinen. Får vi se om den tar det här. Men det borde den väl göra. Vad tror ni då? Ni får väl pausa och skriva i kommentarerna. Jag tror ju på att antingen så har ju ventilen fastnat av stilleståndet. Eller så har den börjat bli krokig. Eller så har ventilsätet lossat. Jag tror kanske att det är det alltså. För det kan hända på de här onan. Jag vet faktiskt inte om de har topplockspackning. Vi får säkert veta det nu. Många säger att man ska släppa en topp lite olika i stjärnmönster. De här brukar inte vara någon fara. Jag har aldrig misslyckats i alla fall med att det har blivit skev topp för att jag har släppt den fel. Så att vi hoppas på att vi klarar det även denna gång. Nu är den ju lös. Måste vi igen en liten... Eller är den lös? Ja, det ska den vara. Jag har inget att bryta med. Jag får bryta lite med polygripen. Nähä. Jag hade en skruvmejsel i min låda under. Oj. Här är det ju fullt med stenar och grejer. Det kanske vi inte ska ha där. Nu har vi stenarna borta. Topplockspackning var det. Oj, vad olja här är. Jaha, ja. Ja, här har vi säkert något fel. Den här ser ju... Den ser nästan krokig ut, vet ni. Jag har inget stift i på andra sidan. Hörrni, den där sitter fast och den är väldigt rostig. Ska jag vara ärlig mot er? Jag har ingen lust att kosta på massa pengar på den här traktorn. För jag har ingen aning om transmission eller någonting. Vi försöker att skrapa rent lite runt här. Och sen försöker vi helt enkelt att massera den här. Smörja också. Så. Ska man göra så här? Nej, antagligen inte. Men det lär ju vara mycket smuts här i alla fall som kommer att... Ser ni? Det är väldigt mycket sotavlagring. Jag vet man inte om den här ventilen någon gång kommer att vara tät alltså igen. Men jag ska ge den lite... Jag ser in på skaftet där. Så. Och så gör vi en liten bonkelibonka. Där gick jag i någonting. Kolla.
Nej, var det så enkelt? Det kan det väl inte vara. Då blir jag ju nästan besviken att jag inte gjorde det i första filmen. Oj, nu stöter jag lite på er, men det gör ingenting. Ni vet ju att jag har Brittan. Ja, hörrni. Vi får försöka göra rent lite. Standard, han är aldrig borrad. Då står det ofta standard på kolvarna. Ja. Jag torkar det lite. Och när jag gör sådana här saker så ni får jättegärna också göra det, men gör det på egen risk. Liksom, vill man knacka på ventiler, vet man vad man gör, så brukar det gå ganska bra. Vet man inte vad man gör så kan det bli jättetokigt när man gör det. Så att jag säger som jag brukar säga, gör inte som jag gör. Gör ordentligt. Alltså det... Sätet ser schysst ut. Ventilen ser schysst ut. Det här är ju insug och jag ser att det har stått vatten i den. Jag ska faktiskt hämta en oljekanna. Och så ska jag ge den lite olja på skaftet. Så ska vi veva lite, får vi se. Det rätta här, det hade ju varit... Jag ska se om vi kan lyckas så. Det hade ju givetvis varit att renovera, plocka isär motorn och gjort den i ordning. Men det kommer inte jag göra på den här traktorn. Den är väldigt, väldigt fin i loppen. Det där är alla gånger stilleståndsfel. Ni ser, det fläskar ju lite olja där nu. Men nu går det i alla fall. Ventilen funkar. Jag tycker inte vi gör så mycket mer åt det här, utan vi torkar av lite bara. Och sen så återmonterar jag det här. Jag ska göra rent lite mer här från guckan. Och så sätter vi tillbaka. Och sen provåker vi. Klick, klick. Klick, klick. Klick, klick. Klick, klick. Klick, klick. Klick, klick. Kör lite ner, det spelar ingen roll. Nu är vi så långt ut från centrum. Klick, klick. Klick, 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 klick. Klick, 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 klick. Klick, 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 klick. Vi kan väl vara så självsäkra så vi drar dit ett stift, va, innan vi provar. Det är ju soppa i förgasaren. Det jag hade problem med, eller ja, det vet jag inte nu, men det var ju det sist på. Det jag hade problem med då var ju att den var så förbaskade sur hela tiden. Och det kanske inte är så konstigt. Men vi stoppar i stift och sen så provar vi helt enkelt och åka. Så jag ska dra i 2 stift och göra rent och fixa lite. Sen testar vi. Stifterna är i och allting ser schysst ut. Vi har ju tändning, vi har ju allt det. Vi låter allt bara vara som det är och så vrider vi runt lite. Jag sätter i startbooster där fram. Och så provar vi. Om det är en sur och om den hoppar till eller om den bakskjuter i luftburken, vilket den gjorde hela tiden förra gången. Vi provar bara. Ja, vad har vi förlorat egentligen? Ja, att den brinner upp, det vore synd. Men ja, nu kör vi. Det här kommer inte gå, det kan jag säga direkt. Det är för dålig snurr. Ja, det här däcket, det ser ut att ha gjort sitt. Jag ska ta ett varv i stashet och se om jag har någon maskin eller ett sånt här hjul. Så kan vi i alla fall få dit ett däck, så har vi gjort någonting i den här filmen i alla fall. Men det är, jag får väl krypa till korset, jag måste väl beställa en tändspole. Ja, jag måste läsa på lite mer om onan i alla fall. Det är en sak som är säker.
snyggt entry det där. Jag tänkte att jag kommer ju tappa den här när jag är framme. Och det lyckades jag göra när jag väl var framme. Men i alla fall, den här har jag fått av Mr. Olin. Och nu ska vi låna ett däck av den, för jag anser den där vara ganska nära skrot. Men här håller luften i alla fall. Det är alltid något. Med utan mask, det vart utan mask. Ja hörrni. Då har vi kommit så långt att vi har luft i alla 4 hjul. Det är alltid någonting. Jag kommer ju återigen behöva ge upp. För jag har ingen bensin och jag har ju ingen tändspole. Ska det vara tändspolen? Ja, nu har jag sagt det så mycket så att jag beställer en tändspole. Vi väntar på att den kommer. Sen monterar vi den och provar. Startar den då. Nu har jag kollat också medan ni sov här att det är kompression på båda cylindrarna. Så nu ska den bara gå. Men det gör den inte. Så jag skaffar en tändspole. Kan vi fokusera kameran här på? Där längst ner har vi, på ena cylindern har vi 6 kilo, 5,5 och den andra har vi 7,5. Det kan nog vara här vi har ett problem. Jag ska googla lite. Där. Gav jag upp och körde ut den och ställde bort den och ville glömma den. Jag ska erkänna, jag beställde en tändspole. Ja, det var 2 månaders. Det här är ju ungefär 2 månader senare nu jag sitter här. Jag la in filmklipperna i datorn för jag tänkte, ja, det kanske blir någon gång någon sån där bloopers-grej eller någonting. Jag vet inte. Jag bara kände att jag ger upp det här. Jag har ledsnat. Men Linus är som Linus är. Det kom en tändspole i morse på posten. Jag satte dit den. Tänkte så här, ska jag filma det här? Nej, det här kommer i alla fall inte gå. Jag måste ha en annan motor. Men jag har inte kunnat släppa det där. Och kompressionen, det såg jag inte, har jag inte film på heller. Den vart bättre. Jag körde och den vart bättre. Det verkar som att det är schysst nu på båda cylindrarna. Den är jämn i alla fall. Så glad i hågen satte jag dit en tändspolen och körde runt på starten. Och vad händer? Ingenting händer. Jag drar i startgas. Jag häller i massa soppa i insuget. Det blir ingenting. Den blir bara sur. Han baksmäller inte ens längre. En försämring. Sen visar det sig att det sitter ett motstånd. Någonting sitter det emellan om man säger tändspol. Det kommer en kabel nerifrån den här tändmodulsgrej. Så jag förstår inte faktiskt riktigt vad den gör. Men den ser väl till så att det tänder i rätt tillfälle kanske. Sen kommer det en kabel ifrån brytarspetsen. Som går vidare till ett motstånd. Och sen går den kabeln till tändspolen. Och jag tänkte så här, varför ska man ha det motståndet? Så jag började googla och hitta elschema till ONAN, generatorer. Och på generator så sitter det inte något sånt där. Det sitter inte där. Om det är ett störningsskydd, jag vet inte. Gnistan har ju varit väldigt blåfin med min tändspol jag hade från en bil. Nu satte jag dit tändspolen ifrån alltså som det ska vara, en sån där som vi tog bort i första avsnittet. Och då var gnistan mycket sämre. Jag plockade den bort, den här motståndet. Och det har varit en väldigt mycket blåare och finare gnista. Då startar den. Jag har jättedåligt med klipp. Där skulle man ha filmat. Men det finns några klipp från idag som jag flickar in här. Men den går. Den går att köra. Alla växlar funkar. Det är lite missljud tycker jag åt framåt. Den är helt tyst när man backar. Men den är ju inte klar. Det krävs ju elsystem, bränslesystem, översyn av totalt allt egentligen. Med kraftuttag, hydraulik, allting har vaknat och fungerar. Så att den kommer nog att räddas. Så jag har åkt på tomten runt här några varv och det funkar. Nu självmatar jag ju bara bränslet med förgasaren där då. Så att, men dunkel, vad heter det? En tanke vi har ju ingen tank till den. Så antingen ska man sätta den här lilla plasttanken fram och sätta en bränslepump och så trycker bak det. Eller ska man helt enkelt bara sätta den här bränsletanken bak på utsidan, in i hytten, var som helst och låta det vara självfall ner. Jag tror det verkar räcka med självfallet. Jag vet inte. Det är ibland så tjuvstannar han ju, men jag har ju inte gjort rent förgasaren mer än att jag har lyft locket på plats och gjort rent så gott jag kan med tops och grejer där. Så att, ja, det krävs mycket kärlek, oljebyte ska till. Men jag bjuder i alla fall på de här nu, vad heter det? Klipperna jag har klippt till idag. Men jag säger redan här, tack för att titta, hoppas du gillar det. Det går inte alltid så lätt för Linus. Men Linus ger oftast inte upp. Han gjorde
inte den här gången heller. Jag kände efter varje film att jag ville ge upp, för att på något sätt så kände jag att jag fick en dålig start med det här projektet. Jag vet inte om ni kan känna likadant själva, att man börjar med en grej och det liksom, man kommer in, det blir ingen förbättring. Det vill säga att du får inget cred, du får inget självförtroende i projektet, och då dör det. Och det var väl lite det som hände. Men nu jäklar, nu älskar jag den här lilla konstiga folkvagnsbubblan, för den är byggd som en folkvagnsbubbla, motorn bak. Och jag bara, så nu vill jag prova att sätta dit massa redskap och prova. Nu är det ju fel väder för dig givetvis, men jag snöplog kan vi sätta dit kanske. Men för det är ju snart snö. Så i alla fall, så att snö, jag vill ju egentligen ha en gräsklippning på den där så jag kan köpa ängen här ute. Men det kommer. Vill ni se mera? Kommentera. Tänker i alla fall att jag ska försöka fixa så det finns lampor. Kolla så att han laddar någorlunda. Det kanske är där den där TEN-modulen också gör det i svänghjulet, laddar. Kolla lite sådana saker. Se över, sätta i en stol. Se till så inte tanken sitter med silvertejp och... ni förstår. Snygga till den, täta avgasröret. Vill ni hänga med på det? Skriv i kommentarerna. Nu säger jag tack för mig. Hoppas ni gillar den här filmen. Kolla på sista klipperna. För nu kommer de oavsett hur bra eller dåliga de är. Ajöken! Ja, jag tar bort startkabeln här och så sätter jag en polsko på där. Så ska vi se om man startar igen. Lite jerry-rig. Men jag lyckades köra fram den i alla fall, så transmission verkar funka och hydral verkar funka. Kul! Jag är lite ledsen. Men jag tror det har att göra med att jag inte har någon bränslepump. Att det blir lite dåligt tryck på förgasaren. Eller så är förgasaren smutsig. Men den går. Ni ser, där är han lite dum. Man startar direkt, så jag tror att bränslet tar slut när man varvar.